Vad Niklas, nu kan man röra på huvudet också här. Perfekt. Ska man hur många axlar var det där? Ja. Ja, det är tre axlar, men vi ska bara ha en. Men... Ja. Eller tilta, det beror lite på. Se vart vi sätter kameran. Interfacet och så. Det största problemet vi har nu är att vi har bara five. Vi kan delete det där. Jag har ju ingen idé om vilka gränslägesbrytare och vilka vad vi behöver utredningssensorer och sånt där också.